Varför har ni valt att göra den här satsningen nu, Picasso sommar 2015? Jo, det tredje ser väldigt naturligt då vi har, som man ser i bakgrunden här, Picassos skulptur som står här, som i folkmun faktiskt heter Jacqueline. Den heter ju egentligen 35. Så att den fyller 50 år. Nu har den stått här i exakt 50 år. Så det är klart att vi måste ha ett jubileum runt den. Och historien, hur den hamnade här, är ju ganska speciell. Många funderar ju på hur kan det stå en Picasso-staty i Kristinehamn. Förklara. Jag kan förklara lite sammanfattningsvis här, i stora drag egentligen kan jag göra. Och det var ju egentligen på det sättet att Picasso då hade länge velat göra ett väldigt stort monument och ställa det någonstans på en vacker plats helt enkelt. Och så träffar han ju sin kamrat, håller på att säga, med norska Carl Nesja, som faktiskt var världsledande på att blanda betong och även få den här teknik, armeringstekniken som han hade. Den var helt ny och världsledande, var ingen som klarade av den egentligen. Men de blev ett litet radarpar och begrep att ja, men detta kommer att gå. Detta kommer att gå att göra detta. Och sen funderade man ju på var den skulle ställas då. Det fanns ju intresse från New York, kanske ställa den i, jag vet inte om det var Battery Park eller var någonstans det var. Men det fanns intresse från deras stadsfullmäktige. Men de var inte stor, vägde lite grann. När Nesja var nere i Paris så träffade han ju våran stora konstnär här, som är Bengt Olsson, som också... Ja, jag tror att han bodde i Paris redan då. I vilket fall som helst var han där. Där träffade han Nesja. Av en slump, sägs det. De i alla fall berättade om sina erfarenheter, om vad de höll på med rent konstnärsmässigt. Och Bengt Olsson fick då reda på att detta var på gång. Och att det fanns viss tvekan från New York. Så han skyndade hem till Kristinehamn. Och kallade samman stadsfullmäktige, som det heter då. Nu, idag heter det ju kommunfullmäktige, men på något sätt så kallade han samman. Fick de ha ett möte mitt i sommaren, vad jag har förstått. Och på detta mötet, om det var direkt eller om det gick några gånger, det vet jag inte. Men i alla fall så beslutade de att, ja men visst ska den stå här. Gå ni från Värmland, ja.
We! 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 Där står hon, tätt du fam, kvinnohuvud, mon chérie Jacqueline. Sällan har jag sett dig vackrare än här. Du speglar din skönhet, din tillgivenhet, ditt lugn, din intelligens i Vänerns vatten. Du smickrar som vanligt, mon maître, min herre. Men kanske har du rätt. Kanske är jag som vackrast här i sagornas och sägnas landskap, Värmland. Vad säger herr Picasso om att vara här idag? Ja, det har ju varit en fantastisk eftermiddag. Jag har ju aldrig sett den här skulpturen tidigare och den var lika vacker som jag hade tänkt mig att den skulle vara. Och också lika vacker som Jacqueline. Härligt, vad säger du Jacqueline? Det har varit en väldigt bra dag. Underbart att vara här. Bålesund i Kristinehamn bär en världsberömd skapares namn. Här står en mäktig monumental skulptur som riktmärke för sjöfolk i ur och skur. A headland at Bålesund i Kristinehamn bears a world famous artist's name. Here stands a mighty monumental sculpture as benchmark for mariners in all weathers. Mina relationer till Jacqueline konciperades sensommaren 1964. Min far meddelade då att K.A. Karlsson, kommunens vid den tiden ledande politiker, hade ringt och berättat att man ville sätta upp en skulptur av den där Picasso. Och fortsatte min far, den vill vi ha där ute på vår udde. Tycker du att vi ska gå med på det? Tja, en Picasso i trädgården, det kan väl aldrig vara fel. Så jag sa ja, och det gjorde alla de andra i släkten också. Och så blev det. Invigningsdagen så var det nog 11-12 grader i luften. Det var sån där läskig snålblåst som det kan vara i juni i vårt omväxlande nordiska klimat. Och det duggregnade lite grann. Och det här guttekorpset från Norge, de spelade de grabbarna så de var ju blåa i ansiktet. Men invigt blev det. Mm. Hur var stämningen då när ni fick reda på att ni skulle ha en Picasso-staty här? Ja, jag tror att det fanns en viss nyfikenhet, men kristinehamnare är inte lättflörtade. Så att det dröjde nog ganska många år innan folk egentligen förstod vilket guldägg man hade fått. Det tog sin tid, om man säger så. Mm. Vad var åsikterna, kan man säga? Vad låg i luften? Ja, de flesta var nog ändå försiktigt positiva. Men sen fanns det ju en annan som tyckte att det blev för dyrt. Sen var det ju så att Kristinehamns kommun har ju inte betalt någonting för själva konstverket. Däremot så kostade det 150 000 att bygga upp skulpturen. Och man fick en bred enighet om det i fullmäktige, men det var en ledamot som var emot, för han tyckte att budgetläget är inte sånt så vi kan kosta på sin skulptur. Men i övrigt så var det ett enigt fullmäktige som klubbade igenom beslutet. And the faces that you scanned, did you soften up a bit with a flower from your head? Oh, your heart is always full of love, babe. And you gave me lots of love today, babe. Will you also keep the world in mind?
Tell me what you did for all mankind. You give the world some love today, babe. Everybody in this world has to do a whole lot more. You'll love the one they spend a lifetime looking for. You just can't keep your love in a cozy little shell. Gotta love the one you know and the whole darn world as well. Carl Nesher met Pablo Picasso on the 20th of January, 1957. And there was something magical happened right away. They clicked. He was there to ask Picasso if he would do a lithograph for an art club in Oslo. And right away Picasso said yes and agreed to 250 copies plus 20 for himself. And Picasso would only get $2.50 for each copy at that time. And a friend of Picasso's was with Carl. And he knew that Carl had photographs of the cement work that they were doing in Oslo. And he pushed Nesher, said, show him, he's interested in new material. And Carl took out these photographs from his briefcase and showed them to Picasso. And right away, Picasso stood up and like a wild man went to the kitchen to see the cook and see, to let her see the pictures, and went out to the garden to see the let the gardener see the pictures. And he came back into the house, and after he settled down, he said to Carl, where have you been? I've been waiting for you. I've been waiting for you. I'd like to do some work in this material. How does it feel to be back here in Kristinehamn? It just feels just like home for Carl and myself. Coming to Kristinehamn was like coming home. So it feels the same right Great. Now. Mm-hmm. And you were married here also, you told yes, me. Yes, we were married here 20 years ago. And we were married at the city hall, and the community had a little party for us in one of the Lars Nielsen's office. We had cake and coffee and ginger ale, I think. Yes, it was. And then we've been coming practically every year, sometimes more often, because Carl was also involved with a proposed sculpture park. He also, of course, has his fountain here, which has given him a great deal of joy, and for me also. Even since the late 20s, Picasso had envisioned making his sculpture into monumental work, but it was not possible. So I must say that when he met with Carl Nesher in 1957, it was a way to make his dream come true. My grandfather didn't travel so much, and so he never came to Kristendom. And I know that for that particular reason, he really had to trust Carl Nesher. And I think he had an immense deep confidence in his work, and he felt he was an honest, inspiring, and hard worker. And that's the reason why he was able to agree. So I also know that when Picasso heard about this technique, he asked Carl, but how many years would it last? And Carl said, must be about 2,000 years. And Picasso then said, then that's okay. What do you think Picasso would have said if he was here today looking at it? I think he would have been very impressed by the light. You know, one of the things that we have to keep in mind is that when he was doing his sculptures, he often put them outdoor and would enjoy looking at the way the shadows would interact with the different surface planes. And so I think he would have very much enjoyed to see this gigantic woman here and all the different effect with this bright sparkling sea and the light and the shadows and all the people around. And yes,
it makes sense. I think he considered his sculptures like living beings. So keeping this in mind, today it's very much alive. In and out of the blue, fly, fly, fly like a fish. Everyone's counting on you. It's the trip of a lifetime, you see. Take my hand, take my feet. It's a picture of what we could be. Take my hand. Swim, swim. Swim like a bird, swim like a bird without fear. Soon you're part of a magic new world, forming behind someone's rear. Take my hand. Jag har inte sett den här skulpturen tidigare, så att det var en liten surprise för mig faktiskt. Jag har hört talas om den, inser jag, men liksom glömt bort det någonstans. Så. Ja, är väldigt lyckat, känns det. Jag må få leva, jag må leva, jag må leva ut i husande låg. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i tusende år. Och ett fyrfaldigt leve för Jacqueline. Hon leve! Hurra! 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 School that ever hit the big time. Oh yeah, and all I gotta do is act naturally. Well, I bet you I'm gonna be a big star. Win an Oscar, you can never tell. Oh, the movie's gonna make me a big star. Cause I can play the part. So well, I hope you come and see me in the movies. But I know you will plainly see the biggest fool that ever picked a big time. All I gotta do is act naturally. Yeah, all I gotta do.